Så titeln här är systematisk tolkning, epistemologi och demarkation. Och så hermeneutikens, så att säga, å ena sidan då metodgrund ligger ju i den tolkande metoden. Att förstå och analysera framförallt texter. I detta då, när vi tar oss an den tidiga hermeneutiken med Diltai och Schleiermacher, så arbetar de här ut vad som då historiskt sett blir helt nya sätt att nå kunskap om texter som inte fanns tidigare. Och detta gjorde man i en tid i historien, alltså när vi är på 1800-talet, så har liksom den vetenskapliga revolutionen satt igång och befinner sig, så att säga, mitt uppe i den vetenskapliga revolutionen, när framförallt vi gör väldigt stora och snabba framsteg inom naturvetenskap och teknik. Vilket gör då att den humanistiska och humaniora känner ett behov att utveckla sin egna kunskapsteori, sina egna förhållningssätt till hur vi når säker kunskap. Och delvis då i kontrast till det som har vuxit så snabbt och det som man ser så stor tilltro till och man har så stora förväntningar på, det vill säga naturvetenskap och teknik, som så att säga hakar i den industriella revolutionen på 1800-talet, och där det blir väldigt uppenbart att naturvetenskap och teknik är någonting som går att omsätta i ekonomi, och vi kan få industrin att växa och samhällena kan utveckla sina försvarsmakter och de kan utveckla sina produkter som de skapar i fabrikerna, och vi får en slags rationalisering utav det moderna livet. Och då så kommer man inom humaniora att börja arbeta med vissa frågor som sedan bildar vad vi nu kallar för den ursprungliga eller den traditionella hermeneutiken. Så det sker också då demarkation mellan naturvetenskap och humanistiska vetenskaper, eller det som då på tyska är Naturwissenschaften och Geisteswissenschaften, som jag kommer återkomma till sen. Så det grundläggande problemet för hermeneutiken på 1800-talet och framåt, och kanske delvis än idag, är så att säga tolkningen och meningens problem. Det vill säga, när man ska förstå innebörden i en text, så kan man inte längre nöja sig med den bokstavliga eller den lingvistiska eller grammatiska strukturen på texter. Utan texterna måste förstås i ett sammanhang. Det är så att säga grunden i hermeneutiken. Det finns ingenting, ingen enskild sats, enskild textstycke som bara kan förstås som en isolerad, självinnehållande komponent. Utan varje utsaga, varje text, varje yttrande som vi kan hitta när vi läser texter måste förstås i ett sammanhang. Och det här är ju på något sätt, idag så är det här en självklarhet. Vi kan inte bara plocka upp en text och förstå den som om det vore datorkod, det vill säga någonting som kan bara är sig själv nog, utan allting måste förstås i ett sammanhang. Så är det när vi läser antika texter, så är det när vi läser texter som är skrivna för 5 år sedan eller någonting. Det händer med någonting med texter när de så att säga förflyttas ur sina originalsammanhang. Men detta var inte helt självklart på 1800-talet. Det fanns samtidigt då konkurrerande strömmar som var, vi har framsteg inom logik, vi har framsteg inom lingvistik och grammatik, där det finns olika teorier om vad språket har för funktioner och så vidare. Så på ett sätt då så uppfattades det ganska mycket som något nytt här, att texter har en relation mellan en del och helhet. Del och helhet är någonting som hela tiden, en pendelrörelse som är grunden i hermeneutiken. Det vill säga, det enskilda måste förstås i relation till helheten, till totaliteten kan man säga ibland, eller helheten, eller till kontexten i ett mer modernt sätt att uttrycka det på. Så
Och det som var så att säga det som skulle förstås i hermeneutiken var det som man kallade för det mänskliga. Och det mänskliga då skapade man en slags distinktion mellan det som då var det naturliga. Så vi har den här natur-kultur-distinktionen som vi också omger oss med idag i en liknande tappning som man gör i den tidiga hermeneutiken. Så det vill säga att vi har saker och ting som lyder under naturlagarna, så här, som träden och växter och regnet och vädret och kemiska partiklar och så vidare. Och sedan så har vi då det mänskliga, det vill säga de utsagor, de artefakter vi skapar, allt från konstverk till byggnader till sådär. Och här finns det en slags gräns. Och det som gäller specifikt för det mänskliga, det är att dessa måste förstås för att bli meningsfulla. Så att en byggnad här som Nya Humanisten, eller ett konstverk, eller en text som någon har skrivit, det vill säga mänskliga artefakter eller mänskliga efterlämningar, de kan inte isoleras och förstås bara i sig själva, utan då gäller den här grundläggande metodregeln om att delen måste förstås i relation till helheten. Naturen däremot är någonting som görs på ett helt annat sätt inom naturvetenskaperna. I naturen så kan vi isolera såna här variabler. Solljus och vatten och så vidare påverkar och så skapas ett träd. Vi kan hitta så att säga processer som går att isolera och beskriva så som de är bara precis här. Och ju mer exakta vi blir, desto bättre, desto större framsteg gör naturvetenskaperna. Men för humanvetenskaperna eller Geisteswissenschaften så lyder liksom det omvända förhållandet. Där är helheten, kontexten eller historien eller sammanhanget som någonting sägs i lika betydelsebärande som det enskilda uttalandet eller det enskilda konstverket eller vad det nu kan vara, enskilda artefakten. Ja. Nu har vi ett intressant ljud här från någon. Är det inte en spegel, är det inte en, nu liksom bollar vi lite grann, men kan man inte säga att det här är alltså reduktion på ena sidan och holism på andra? Ja, precis. Det är ett annat sätt. Det är ett kamp mellan reduktionen och holismen i någon bemärkelse som vi möter när vi går in i den här tiden. Och hermeneutiken, det här ska jag inte gå in på så mycket då, men det finns ju då en slags förhistoria till hermeneutiken. Så att det är inte så att man 1789 börjar tolka texter, det är någonting man har gjort tidigare. Och detta finns ju då liksom en förhistoria här, framförallt inom den religiösa exegetiken och tolkningen av bibeltexter. Det finns tolkande traditioner inom judendom och kristendom, det finns det inom islam, det finns också traditioner av sanskrit, alltså inom vediska hinduismen och senare buddhism och så vidare. Så finns det olika och har funnits en uppsjö av olika så att säga tolkningspraktiker, sätt och regler och förhållningssätt och så vidare som man ska närma sig texterna, för texterna måste läsas om hela tiden utav när de här religiösa uttrycken förnyas och så vidare. Men det som då händer med inom hermeneutiken är att man öppnar upp sig för helt sekulära uttryck, så som till exempel på 1800-talet ser vi framväxten av den moderna romanen. Helt plötsligt skulle romaner, fiktiva berättelser som man ofta då såg på som underhållning, kanske lite som vi idag ser på populärkultur och tv och sådana saker, fanns det en anledning att börja tolka. Konstverken behövde tolkas, även de här religiösa texterna måste tolkas om i en ny, kanske mera eller delvis sekulär kontext. Så det uppstår liksom ett behov också. En annan sak som är viktig på 1800-talet är ju framväxten av antropologi. Och i, alltså i kölvattnet av kolonialismen så börjar vi försöka förstå de andra kulturerna, det vill säga de koloniserade länderna i Afrika, Asien, Sydamerika och så vidare. Då ställs vi också inför hermeneutiska problem här. Hur ska vi förstå de här ritualerna som de här folken i de här världsdelarna sysslar med? Vi måste tolka dem och förstå dem i ett nytt sammanhang och så vidare. Så tolkning börjar komma liksom överallt inom humanvetenskaperna under 1800-talet.
Och blir så att säga tolkningen och meningens problem blir någonting som delvis förenar humaniora och humanistiska vetenskap. Eller det som, humaniora är ett lite konstigt begrepp egentligen, men det som man då kallar för Geisteswissenschaften, som är bredare och till exempel även inom det som vi idag kallar för samhällsvetenskaper som sociologi och statsvetenskap och så vidare, så uppstår också de här tolkningsproblemen. Ett annat sätt att se på är framväxten av moderniteten. Alltså det moderna samhället, det rationaliserade samhället, där det här kan ses kanske som ett uttryck också för att man rationaliserar det som tidigare kanske har kommit, ska vi säga, naturligt eller förekommit. Nu behöver vi lägga det här också på en rationell grund. Och då, det är ju ingen tillfällighet att vi ser framväxten av till exempel sociologi, samhällsvetenskap. Och ser det mera då, ja, på ett sätt okej, okay, som sociala fakta, men kanske framförallt senare, och det kommer ju senare, men sånt som Max Weber som har en väldigt tolkande ansats i sitt sätt att arbeta. Och några andra distinktioner här då, för att säga vad som är just humanvetenskapernas problem, är ju då att både Diltar och Schleiermacher gör ju den här uppdelningen mellan Geisteswissenschaften och Naturwissenschaften. Det finns en distinktion mellan dem då. Och här finns ju den här andra distinktionen mellan det nomotetiska och ideografiska idealet. Det vill säga nomos, som i lagbundenheter, är då det som är naturvetenskapernas strävan att beskriva naturlagarna som påverkar naturen. Medan humanvetenskapen eller Geisteswissenschaften då sysslar med att analysera de mänskliga idéerna, uttrycken för idéer och så vidare. Och detta är man då, menar man, också har metodologiska implikationer, det vill säga att naturen förklarar vi. Naturen innehåller dessa lagbundenheter, dessa nomos, och det gör att vi kan förklara kausalitet, det vill säga liksom det ena påverkar det andra. Solljuset skiner på trädet som omsätts sedan, och det orsakar att man sedan omsätter detta via fotosyntesen till att bygga upp trädet och så vidare. Så vi strävar efter att förklara, så att säga, vad är det som gör att det här trädet växer här borta. Medan då förståelse blir det ideografiska idealet inom humanvetenskaperna. Det vill säga, vi måste förstå snarare än att förklara. Och det här då gör också att hermeneutiken ställs inför ett slags dubbelproblem här. För att å ena sidan då, för att vi ska kunna avgöra om någonting är sant eller falskt, det som då Schleiermacher kallar för kritik. Kritik kan ju betyda väldigt många olika saker. I Schleiermachers text så handlar det om att avgöra relationen till fakta, om någonting har hänt eller inte. Det vill säga, skrev Goethe det här dokumentet eller inte? Är det här manuskriptet ursprungligen en produkt av Goethes hand eller någon annans hand? Då befinner vi oss på att vi avgör sanningshalten i någonting. Eller när en historisk figur beskriver ett fenomen, var det det som hände eller inte? Och så vidare. Intog verkligen Alexander den store den här staden? Eller var det en annan stad? Då befinner vi oss på den här liksom, att avgöra om någonting var sant eller falskt i historien. Det är det vi kallar Schleiermacher för kritik. Och här då, innan vi kan göra detta, innan vi kan avgöra om någonting är sant eller falskt, så måste vi först förstå det. Det vill säga, kanske Alexander den store, nu vet jag inte var jag fick det exemplet ifrån här, men vi måste så att säga förstå några grundläggande saker om, till exempel om det finns ett dokument som beskriver att Alexander den store intog den här staden. Då måste vi förstå sammanhanget för detta, för att det är så att säga den första manövern. Hej, kom in! Det är den första manövern innan vi kan säga om det var sant eller falskt eller inte. Så måste vi förstå sammanhanget. Vem var Alexander den store? Varför var han runt och krigade i Asien? Vad var hans syfte och varför skulle han, varför är den här staden meningsfull att inta? Det vill säga, vi måste ha ett sammanhang innan vi kan avgöra om det var sant eller falskt.
Det här är lite en så här tvärtomrörelse. Alltså, intuitivt så tänker man, först ska vi ta reda på vad som hände. Vi har liksom ofta en sån här arkeologisk förförståelse om historien. Att arkeologerna går dit och så säger de med någon KOL-14-metod eller någonting sånt här. Hur ska vi datera den här yxan eller någonting som man hittar? Och sedan så försöker vi förstå det. Schleiermacher och hermeneutikerna, för dem är förståelse så viktig att den måste komma före. Det vill säga, först måste vi förstå varför en stenyxa överhuvudtaget är meningsfull i det här sammanhanget. Vad var det som stenyxan? Hade den en religiös innebörd, eller var det att för att hugga ner träd, eller var det ett stridsvapen eller någonting sådär? Först förstå, och sedan kan vi avgöra, är den daterad till 6000 år sedan eller 5000 år sedan? Det blir så att säga bara nästa problem. Det här är ju väldigt intressant, för att det då går ju till exempel på kollisionskurs med ett naturvetenskapligt kunskapsideal om att liksom, nej, men vi ska liksom använda oss av vissa specifika metoder, isolera problemet, KOL-14 och laboratoriet visar detta. Så menar hermeneutikerna, först måste vi förstå. Så att den här sliden var inte så meningsfull. Det här är bara innehållet egentligen. Jag tänkte nu gå in på för sig här, de här tre texterna, och säga någonting om dem och säga någonting om de här hermeneutiska författarna överhuvudtaget. Så om vi börjar med så att säga Schleiermacher, som är historiskt är en av liksom startpunkterna i hermeneutikens historia. Så vad Schleiermacher delvis, det här är delvis baserat på vad han säger i den här texten som ni har fått ut, och sedan så kan man läsa om det här också i kapitlet utav Hallberg som finns länkat, det här översiktskapitlet. Det är ganska bra, det kan man börja med, för det är en ganska bra översikt. Och då Schleiermacher menar då att tolkning är grundläggande i allt allmänmänskligt liv, så att säga. För att kunna vara människa så måste vi tolka, vi gör det hela tiden. När vi vaknar på morgonen så har vi, tolkar vi vår omvärld. Så det är så här en första utgångspunkt. Och det som Schleiermacher då hade mer som en metodgrej eller metodologisk ansats, det var just att när vi ska förstå en text eller ett dokument som är skriven av de antika grekerna eller av de vediska författarna i Indusdalen, så syftet med hermeneutiken, eller för den delen den moderna romanen Goethe eller någonting sånt här då, så är att man ska så att säga försöka rekonstruera textens tillblivelse. Så vi har en text här som finns någonstans i historien, och då ska vi så att säga rekonstruera den genom att se i vilket sammanhang, varför skrevs den här texten vid den här tidpunkten, vad var det så att säga som gjorde den här texten möjlig snarare än någon annan text. Varför skrevs Lukas evangeliet vid den här tidpunkten? Vad var det för någonting i den historiska samtiden som gjorde det möjligt att skriva Lukas evangeliet och som sedan blev väldigt populärt och infogades i kristendomen och så vidare? Eller under vilka förutsättningar skrev Goethe om unge Werthers lidande? Vad var det för någonting i samtiden som den så att säga berörde eller appellerade till eller liksom gjorde den meningsfull? Så texterna måste så att säga rekonstrueras. Vi kan inte tänka med min utgångspunkt nu och så tittar jag på Patanjalis Yoga Sutra från 600-talet och så använder jag min referensram och försöker göra den där texten möjlig. Då blir den samtidigt väldigt omöjlig. Det vill säga, jag kan inte använda mina samtida här 2020 som referensram för att förstå en text från 600-talet. Därför måste jag så att säga arbeta mig tillbaka mot den här tillblivelsekontexten. Det här är ju ganska självklart inom dagens humanvetenskaper. Det är så som alla historiker, idéhistoriker arbetar och så vidare. Men det var ganska radikalt att tänka sig på det sättet. Jag menar, motsatta sättet är att ha det här exegetiska förhållningssättet. Att, det vill säga det som man ibland kallar för fundamentalism eller bokstavstroende. Det som står här i Bibel, Tora eller Koranen eller i Veda eller Yoga Sutra
Det är bokstavligen det som är fallet. Och då får vi liksom motsatsen till det här. Då tar vi bort all tillblivelse och sen så blir vi bokstavstroende. Och för att närma sig detta då så här finns också begreppet författare. Det vill säga vi ska försöka repetera författarens tankeoperationer. En sån här uttryck som man kan hitta hos Schleiermacher. Det vill säga när Goethe skrev Ungevärtes lidande, vad fanns i Goethes då som författare? Vad fanns i hans tankevärld? Vad var det för tankesteg som föregick den här texten? Eller vem var Patanjali som skrev Yoga Sutra? Vem var den här mystiska personen? Hur tänkte Patanjali? Vad var han influerad av? I vilken tankevärld befann han sig? Eller vem det nu var, det är ingen som vet riktigt vem den här figuren är, mytomspunnen. Eller vem skrev första Mosebok eller någonting sånt där. Vad var tankeoperationerna som låg bakom detta? Och då menar Schleiermacher att det är så att säga bakom texten så finns författaren. Och det där är någonting som sen, när vi kommer fram till 1900-talet, då börjar man ifrågasätta författaren och författarfunktioner och så vidare. Men för 1800-talets hermeneutiker så var det så att säga en relation mellan en författare och en text. Och att hitta den här relationen, att så att säga rekonstruera den här relationen, det var en av hermeneutikens uppgifter. Schleiermacher är också tidigt ut med den här som kallas för den hermeneutiska cirkeln. Det här är något som vi kommer återkomma till, det är ju kanske den mest så att säga berömda hermeneutiska metoden som används i massa olika humanvetenskaper och samhällsvetenskaper idag. Det vill säga en slags pendelrörelse mellan just det här del och helhet. Så i ljuset utav nya så att säga förståelser av helheten så förstår vi delen så att säga på nytt och nio på ett djupare plan och så vidare. Och det här blir som sagt då i Schleiermachers tappning så är det här ganska koncentrerat kring textläsning. Det vill säga, jag läser en text här. Och det här är någonting som man känner igen väldigt mycket själv när man är student eller när man forskar eller någonting. Att man läser en gång, ser vissa saker, man funderar lite, kanske tittar på YouTube eller gör någonting annat, diskuterar med någon. Och så återvänder man, så läser man om texten och så börjar man se nya saker. Man hittar olika lager i texterna och så vidare. Det är ett sätt att förstå den här pendelrörelsen mellan del och helhet. Här är min kort text och jag kan återvända till den och jag kan lära mig mer och mer om en helhet och då så kommer jag djupare och djupare in i texten. Det är så att säga den enklare varianten. Lite mer avancerat blir sen, jag ska inte föregripa, men i Gadamer så kommer jag återvända när jag pratar om Gadamer till den här hermeneutiska cirkeln igen, där så att säga det här teoretiseras mer. Vad är det som händer egentligen när jag återvänder till någonting, eller vad är det som händer första gången jag möter någonting? Då helt plötsligt blir mina förkunskaper, mina tidigare erfarenheter, mina fördomar blir ju så att säga centrala i detta. Och Schleiermacher tänkte sig då att för att det här ska bli en vetenskaplig metod så att det inte bara blir liksom ett subjektivt tyckande och att det ska vara helt liksom beroende av att om jag läser den här texten så blev det en sak. Om Niklas läser den här texten så blir det en annan sak. Och så nöjer vi oss med det. Det skulle ju vara liksom att man bara låter sig invaggas i en form av subjektivism, det vill säga. Då tänkte sig Schleiermacher att det som är målet här är att hela tiden undantränga sig själv. Så att om jag ska förstå Goethe och varför Goethe skrev de här texterna, de här romanerna och så vidare, då ska jag inte utgå från mig själv och varför jag tycker att någonting är bra och någonting är dåligt eller vad jag har för värden i detta, utan jag ska sakta men säkert försöka tränga undan mig själv och närma mig Goethe, författaren, eller Patanjali eller vem det nu var som var författaren här. Jag tränger undan mig själv och smälter mig mer och mer samman med författaren. Och det här låter ju kanske lite ålderdomligt, men det finns ju samtidigt sådana som ägnar hela sitt liv åt att förstå någon författare eller någonting sånt där. Det kanske var det som var idealet. Att nu har jag suttit här och läst Augustinus hela mitt liv. Och nu är jag nästan som Augustinus själv. Och då har man så att säga lyckats. Idag så skulle vi inte tycka att det var så himla lyckad
läsning och så vidare. För idag har vi helt andra så här kriterier på distans och så vidare. Men här var det ett slags närmande som Schleiermacher kallar det. Man kan också, det finns ett annat begrepp som heter försoningens hermeneutik. Att man så att säga försonas. Man har själv olika känslor inför någonting sådär. Och en författare, man kan tycka vissa saker är bra eller dåliga. Men om man försonas tillräckligt mycket så kan man så att säga nästan bli Goethe. Eller bli någon författare då. Så på ett sätt så finns inte det här starka momentet av kritik här. Det kommer då i en slags annan tappning här då, att det som Schleiermachers text börjar med är just den här relationen mellan kritik och hermeneutik. Och det var det som jag pratade om tidigare då, att tolkningen föregår kritiken. Och det här är någonting som att det här är ju någonting som man kan tänka på när man i mer modern tappning också så här att men vi kan ju tycka och tänka en massa saker om det ena är bra och det andra är dåligt och så vidare. Vi har en massa värden när vi navigerar och jag vet inte, bläddrar i tidningen på morgonen så tycker vi att ah, den där personen har fel, den här personen har rätt och det här gillar jag, det här gillar jag inte och så vidare. Och det som Schleiermacher här vill förmedla är ju delvis att för att kunna verkligen ställa en kritisk fråga så måste vi först förstå precis hur den här författaren tänker eller hur den här texten tänker. Och när vi väl är inne och förstår precis hur det funkar, då kan vi veta precis vad det är som vi kan så att säga utkristallisera som springande punkter för vad som är sant och falskt. Men vi kan inte på förhand bara säga att jag vet vad som är rätt och vad som är fel. Nu skriver den här författaren det här och det är fel, det vet jag redan, nu går jag vidare. Utan han förespråkar någon slags förståelse, att möta, att så att säga försonas innan man så där, man blir vän med texten innan man sågar den till exempel. En annan sak som Schleiermacher, och det är så mycket som Schleiermacher säger i den här texten, det är därför de är så kompakta. De här med efterkarna visste hur man sa många saker. Det kan man inte... På många sidor och ibland många saker på få sidor. Så det finns den här relationen mellan hermeneutik och kritik. Hermeneutiken kommer före kritiken. Men sedan så finns det då, diskuterar han, grammatik. Och det, då är det ju i relation till liksom filologins grammatikbegrepp snarare än liksom det lingvistiska eller språkvetenskapliga grammatikbegreppet. Det här är ni säkert redan, kan ni, mycket bättre än mig. Men även här då så tänker man sig... om vi tänker oss från ett lingvistiskt håll så tänker man sig ofta kring språket att ja, men vi måste förstå vad orden betyder, vi måste förstå liksom, och sedan så måste vi förstå grammatik och syntax och så vidare innan vi överhuvudtaget kan begripa någonting. Innan vi kan behärska det svenska språkets regler och dess ordbetydelser exakt och vad som är subjekt och predikat och alla möjliga typer. Det är liksom det lingvistiska grammatikbegreppet. Det kommer före allting. Om vi inte kan grammatiken så kan vi inte förstå texten. Medan Schleiermacher här vänder på det. På samma sätt som han vänder på det här med kritiken och sanningsanspråket så menar han att nej, men även grammatiken, även att förstå relationen på en satsnivå med subjekt, predikat och objekt och så vidare, även det förutsätter först hermeneutik. Det vill säga vi kan inte tänka om språket som om det vore liksom sammansatt av dessa grammatiska regler på ett enkelt sätt, som att det är liksom ett system som bara nästan fungerar oavsett sig själv. Utan även när vi tänker om språkets regler och grammatiken och så att säga vad det är som gör vissa typer av grammatiska uttryck meningsfulla, så måste vi först förstå sammanhanget. Så här kommer också då liksom helhetsförståelsen in. Och då är det ju framförallt i relation till filologin här och speciellt då om vi tar till exempel sanskrit och de... Även inom så att säga biblisk och korantolkning och så vidare, så finns det ju en så att säga en ådra inom den här texttolkningstraditionerna som är väldigt liksom språkvetenskapligt grammatiskt liksom orienterade. Här menar Schleiermacher att vi måste vända lite på det och sätta just sammanhanget och förståelsen och tolkningen i första rummet.
Sen så är det ändå, grammatiken är fortfarande lika viktig, men den förutsätter en större förståelse. Så detta gör då att det finns några fina passager i den här texten som är så svår. Han säger då till exempel att varje talakt, eller som utterance i den här engelska utgåvan då, förutsätter det liv till vilken det tillhör. Och det här är en sån här manöver som då just gör att vi kan inte förstå någonting isolerat. Vi tar en mening ur Rigveda, eller vi tar en enda sats ur Koranen till exempel. Och så att säga försöker vi förstå den i sin isolering. Vi kanske förstår den på en grammatisk nivå. Det här är subjekt, predikat, det här är rotverbet i arabiska eller vad det nu kan vara. Utan varje uttalad talakt. Talakt är ett senare begrepp som kommer från Austin och språkpragmatik och så vidare. Men i det här fallet så är det ju då att förutsätter så att säga ett liv till vilket det tillhör. Och i det meningen så är det ju så att ett utsnitt ur första Mosebok förutsätter så att säga det liv och det så att säga den betydelsehorisont som existerade när det uttalades. När jag pratar nu så säger jag ord och jag staplar dem efter varandra och så vidare. Mina enskilda ord här förutsätter ett visst sammanhang, ett visst liv då, som gör dem meningsfulla. Om jag skulle ställa mig nu i Nordstan och säga samma sak som jag säger här, så skulle folk undra liksom, jag skulle vara lite out of sync med livet i Nordstan, för i Nordstan så pratar man mer om när Systembolaget stänger eller vad det nu kan vara, som är liksom det livet. Och när vi så att säga, detta är så att säga ett fundament i förståelsen, att varje uttryck så att säga tillhör ett visst sammanhang. Och sen finns det fler detaljer. Det som har varit en kritik mot Schleiermacher är då att här lägger han väldigt mycket liksom i människans psykologiska föreställning. Psykologin är ju ganska ny på 1800-talet. Men att man har ett ganska mycket liksom individbaserat, att min tolkning, din tolkning och så vidare. Men just det här att förstå varje talakt i sitt sammanhang är så att säga någonting stort för Schleiermacher. Blev det mycket nu? Vill ni att jag ska bara fortsätta köra på med Dilthe här, eller ska vi ta en kort bensträckare? Hur känner ni? Hur har ni lyckats gå från ramminne till hårddisk, eller vill ni liksom... Ja, ska vi ta 10 minuters bensträckare? Jag ska fortsätta nu och prata om Dilthe och Gadamer, och med förhoppning att vi får lite tid till att liksom era inspel och frågor och sådana saker mot slutet. Men som sagt, det blir ganska mycket föreläsning här nu. Men vi har ju seminarium på detta också sen. Så Dilthe då, som vi också har en text av, är den som fortsätter delvis i Schleiermachers spår. Och det finns stora likheter mellan Schleiermacher och Dilthe. Det som man då kan lägga till här hos Dilthe är ju att han då talar om Geisteswissenschaften och menar att grunden här är studiet av den sociohistoriska verkligheten och människans hela utveckling som självmedveten varelse. Och det här är intressant då på många sätt. Så dels finns det här med sociohistoriska verkligheten, någonting som Dilthe då delar med sociologin. Den moderna sociologin kommer att växa sig stark under 1800-talet. Vi får så att säga
det här sociohistoriska verkligheten blir det här samma sak. Det är det, liksom det mänskliga livet, till skillnad från då den naturliga verkligheten eller den externa verkligheten som naturvetenskaperna då studerar. Och sedan då lägger Diltay egentligen till här, eller vad som är delvis nytt från Schleiermacher, är just då människan som en slags självmedveten varelse. Och det där är ju kanske på ett sätt då inget nytt då, liksom homo sapiens är någon som liksom förstår sig själv och är medveten om sin egen existens och så vidare. Men för Diltay så blir det så att säga en helt fundamental process i att självet eller människan är så att säga står i en konstant relation till den här sociohistoriska verkligheten. Vi är så att säga ur det sammanhang som vi kommer. Vi lever under vissa sociala omständigheter och verkligheter. Vi kanske arbetar, vi kanske ingår i en familj, vi kanske lever i en stad, vi kanske och så vidare. Det är så att säga den sociala verkligheten som i sin tur är så att säga innehåller en historia eller en historiskhet. Det vill säga jag som bor här nu i Sverige är en del av en tradition som har så att säga förändrats men också utvecklats och delvis stabiliserats över tid. Att leva i Tyskland på 1800-talet, leva i Sverige på 2020-talet och så vidare skapar olika sociohistoriska verkligheter. Här befinner sig människan. Och människan måste förhålla sig till den här sociohistoriska verkligheten. Det skapar människans så att säga horisont och förståelse av världen. Men i den här, så att säga, vi är inte bara slavar under den sociohistoriska verkligheten på det sättet att det finns bara ett sätt att förhålla sig. Jag är här i Sverige år 2020. Jag är en produkt av min sociohistoriska verklighet. Utan det finns också någonting mer här som Diltay vill liksom dra uppmärksamheten till. Och det är den här självmedvetenheten om att jag förstår mig själv som en sociohistorisk varelse som befinner mig och måste relatera till den här verkligheten. Jag ska välja vilken karriär jag ska göra. Jag ska välja vilken familjekonstellation jag ska leva i. Jag ska välja vad jag ska titta på för tv-kanal. Jag ska välja vad jag ska liksom göra med mitt liv. Jag måste så att säga bestämma över mitt eget öde. Och det här är ju någonting då sen som senare sociologi framförallt liksom tittar på i liksom hur vi förhåller oss till det senmoderna samhället och vad det innebär att liksom leva i nuet och sånt här. Men för Diltay så blir det här då liksom helt centralt att människan är både kapabel till sensation, det vill säga våra förnimmelser utav både den naturliga verkligheten om vi går ut här i skogen eller vad man nu tänkte sig vara naturligt på 1800-talet, var mycket skogspromenad, ni vet Beethoven gillade att gå i skogen och sådana saker och tänkte sig att det var liksom naturen och sådär. Men samtidigt då till vår sociohistoriska verklighet liksom på samma sätt som att ja men nu är jag här, jag är på den här arbetsplatsen eller det här då. Så sker det hela tiden en mängd sensationer men det sker också en reflektion, det vill säga jag kan och människan, alltså människan och mänskligheten är så att säga mer eller mindre medvetna om sig själva i den här. Så att sensationerna är inte bara intryck så som liksom om vi håller fram ett köttben framför en hund så saliverar munnen och så blir den hungrig och så biter den. Utan vi människor liksom ställs inför att vi kan reflektera. Ska jag följa mina passioner och mina drifter och det som mina sensationer just nu säger? Eller ska jag stå tillbaka här? Och det här givetvis finns ju liksom lika mycket i grekisk filosofi som det finns i andra så här liksom. Här kan ju då uppstå olika ideal och måttfullhet till exempel att vi kan så här, vi vill dricka vin hela dagarna men vi vet att om vi gör det här och bara följer våra drifter och sensationer och våra liksom nöjen så kommer det inte sluta så himla bra om vi bara dricker vin hela dagarna utan det finns en slags reflektion om detta då. Och det här då menar Diltay att vad positivismen, eller då naturvetenskapen som man egentligen kan översätta positiv, det är nästan jämställt med varandra här under 1800-talet innan vi får liksom den mer positivistiska filosofin på 1900-talet. Men då, det här kan vi inte bara förstå som naturvetenskapliga sensationer som går på
Trädet där borta affekteras av solen. Den är så att säga begränsad till sina sensationer. Medan människan då kan reflektera och välja bort solen. Och bara vara vaken på natten om man nu vill. Eller någonting sånt här. Detta, ett annat sätt att uttrycka precis det jag sa här, är att de mentala eller själsliga tillstånden är inkommensurabla med naturens mekanistiska processer. Så när vi då liksom tar den här, när vi som människor förstår vad det är som vi tar intryck av och vad det är som liksom kommer till oss, så är det inte så som ett liksom stimuli-respons eller att trädet skapar sockermolekyler av solens strålar och så vidare. Utan den själsliga tillstånden, de följer inte de här lagbundenheterna då. Så å ena sidan så är vi då hela tiden bestående av naturvetenskapliga fakta. Vi har en puls, jag har en vikt, jag har en längd, jag har olika kemiska substanser i min hjärna som gör olika saker, sådär. Men så att vi är inte bara själsliga, utan vi är givetvis de här naturvetenskapliga fakta och medicinska fakta. Hej, ingen fara. Men då att det finns den här själsliga dimensionen. Så vi är utsatta för naturens kausalitet. Vi åldras, vi dör, vi blir hungriga, vi blir törstiga och så vidare. Samtidigt då så kan vi agera med intention. Det vill säga vi kan så att säga förstå de olika sensationerna som vi får. Och vi kan agera med intention och faktiskt påverka våran omvärld. Både den sociohistoriska men även nu för tiden så talar vi mycket om antropocen och Greta Thunberg och att vi håller på att förstöra planeten och så vidare. Även naturen är någonting som vi påverkar. Någonting som blir också väldigt tydligt i 1800-talet när vi ser den här massiva industrialiseringen och helt plötsligt så bryter vi kol ur bergen och vi det börjar köra bilar, inte riktigt, men ånglok på järnvägen och så vidare. Så vi är både beroende av verkligheten samtidigt som vi kan påverka den och framförallt då våra individuella livsval och sådana grejer. Vi kan, nej nu har jag tröttnat på att vara universitetslektor, nu ska jag bli biodlare eller någonting istället. Då kan jag också liksom agera med intention och det är det som är liksom det mänskliga då. Och även Diltaj, i likhet med Schleiermacher, tänkte sig att metoden för hermeneutiken är en form av inlevelseprocess. Så vi ska så att säga inte förstå det som vi tittar på, en text eller ett konstverk eller en främmande kultur. Utan vi ska så att säga leva oss in i vad det är som gör detta meningsfullt. Vi ska sätta oss in i författarens tankevärld. Och, men här då så skiljer sig Diltaj lite grann från Schleiermacher. Schleiermacher var inne på att liksom repetera och nästan bli den författare, identisk med den författare, Shakespeare eller Goethe eller vad det nu kan vara. Diltaj förespråkar en mera kritisk rekonstruktion. Så att kanske inte att vi ska bli Goethe, utan snarare just att vi ska förstå den här historisk-sociala verkligheten som existerade när Goethe skrev detta, eller när det gamla testamentet skrevs, eller när Yoga Sutra skrevs. Så ska vi liksom förstå den historisk-sociala verkligheten och på vilket sätt som det har påverkat hur texten blev till. Och här finns det då ett sånt här skällsord, höll jag på att säga. Slagord, menar jag. Naturen förklarar vi, själslivet förstår vi. Det ser vi hur det också finns i Schleiermacher här. Och det som då på tyska blir erklären och verstehen, förklara, förstå. Någonting som även finns idag. Som, när jag sen undervisar på mera tillämpade samhällsvetenskapliga ämnen så blir det liksom det här förklara, förstå är liksom den stora vattendelaren med till exempel kvalitativa och kvantitativa metoder i samhällsvetenskapen och så vidare. Så här har vi verkligen någonting som sätter den moderna humanistiska samhällsvetenskapliga vetenskapsteorin i en slags startgrop. Natur och samhällsvetenskap är skilda. Sen så kompliceras det där när vi tänker om liksom idag så är ju finns det sociologer som programmerar och det finns det ena och det andra. Liksom. Men här får vi liksom den här moderna uppdelningen egentligen mellan Geisteswissenschaften och Naturwissenschaften. Okej, okay, Gadamer. Gadamer
kommer in på 1900-talet. Och hans stora verk är hans bok som han skrev, Sanning och metod. Och den här texten som jag har här är en kortare text som är översatt till svenska om förståelsens cirkel. Och Gadamer var lärjunge till Martin Heidegger som blir en del av nästa föreläsning. Så att här går vi liksom lite omvägen här nu. Heidegger kommer vi prata om mycket mer nästa gång. Och Gadamer brukar man också räkna till en sån här hermeneutikens klassiker. Gadamer har fått ett enormt stort avtryck i och är fortfarande en så att säga referenspunkt i mycket av den typen av humanvetenskap som sysslar med att tolka texter, förstå texter, skriva texterna och idéernas historia och så vidare. Är väldigt mycket liksom de frågor som Gadamer lyfter bara i den här korta texten kan man säga är gemensamma problem för nästan alla samtida humanvetenskaper på ett eller annat sätt. Och jag ska försöka säga varför det är så. För det första då, så det som Gadamer gör via Heidegger och det som Gadamer egentligen hämtar från Heideggers filosofi som vi ska prata om nästa gång. Det är många mystiska ljud i det här bygget. Är det som man ibland kallar för den ontologiska vändningen. Det är ett ånglok. Just nu kommer det här 1800-talets transformation av naturen över oss. Det vill säga ontologiska vändningen inom hermeneutiken. Så det som för Diltar och Schleiermacher framförallt var en form av metodlära för att kunna förstå bättre texter och hitta metoder för att liksom kontextualisera och förstå relationen av hur någonting blev till och sades för länge sedan och så vidare. Så gör Gadamer så att säga en slags ontologisk vändning inom hermeneutiken. Det vill säga, hermeneutik är inte bara en metod, utan hermeneutik är sakernas tillstånd. Det är så världen är förskaffad. Nu piper den också. Det vill säga, tolkning är en förutsättning för att världen överhuvudtaget ska bli meningsfull. Allt från att en sten där ute i skogen så att säga blir ett meningsfullt objekt för oss. Och här kommer vi också in i fenomenologiska frågeställningar. Att en sten är meningsfull för mig eller att en text från Indusdalen för 8000 år sedan blir meningsfull för mig eller att planeternas rörelse ska så att säga överhuvudtaget kunna framträda för mig som meningsfulla naturfenomen. Det är så att säga grunden i verklighetens uppbyggnad. Det vill säga saker och ting är så att säga i grund och botten möjliga till en positiv meningsfullhet. Och det vill säga om jag går ut i skogen och tar tag i en sten på marken så har den, finns det en möjlighet i den här liksom, när jag tar upp stenen från marken, nu är det en kaffekopp i och för sig, så finns det en möjlighet för denna sak att bli meningsfull för mig som människa. Det här är en annan meningsfullhet än om en ekorre hoppar på den eller en annan livsform. Men det finns så att säga en upplåtenhet i världen att en potential till meningsfullhet. Och den här kan vi hela tiden elaborera. Jag kan bli geolog och helt plötsligt börja förstå den här stenen på helt nya sätt. Dess bergarter och kompositionen av stenarna och så vidare. På samma sätt som jag kan bli en expert på sanskrit och helt plötsligt avtäcka helt nya saker i Yoga Sutra från Patanjali på 1600-talet. Så kan jag så att säga accelerera världens meningsfullhet genom att så att säga lära mig mer om den och så vidare. Men grundläget är att allting är meningsfullt i den här så att säga ontologiska vändningen. Det här kommer bli lite tydligare sen när vi läser Heidegger, för Heidegger säger detta i en helt specifik filosofisk språkdräkt. Men här så bara skummar jag lite på ytan här. Så Gadamer menar att även naturvetarna som studerar någonting så obskyrt som
atomnummer i radioaktiva isotoper eller någonting sånt här, måste ha en förståelse för att den där isotopen eller partikeln som vi inte ens kan se kan bli meningsfull för naturvetaren. På samma sätt som vi måste förstå relationen mellan hinduism och buddhism i Indusdalen på 600-talet eller vad det nu kan vara, för att förstå Patanjalis Yoga Sutras. Sådär. Så humaniora och alla vetenskaper eller allt vetande, även det vardagliga vetandet, präglas av den här så att säga grundläggande möjligheten till mening. Kan jag spika in? Absolut. Det kommer ju från början, alltså det var ju Heidegger, men det är också Heideggers gamla handledare Edmund Husserl som var den som utvecklade fenomenologin. Alltså hur erfar vi, gå till tingen själva, titta på hur vi erfar dem. Så det är en tankelinje som snurrar därifrån och som också ansluter till sånt begrepp som livsvärldsbegreppet liksom, som vi finner inom fenomenologin som myntades av Husserl. Men sen inom sociologin så har vi sådana som Alfred Schutz och Thomas Luckman och så vidare. Så det här är en tankegång som har varit väldigt inflytelserik inom samhällsvetenskap och humaniora som kommer ifrån just den här Husserl och Heideggers existensfilosofi. Och det som då kommer in i Gadamer, som gör Gadamer väldigt uppskattad inom de historiska vetenskaperna eller och i det historiska, det är just det här att historien och tidsligheten. Tidsligheten är ett begrepp från Heidegger som vi kommer in på nästa vecka. Men att historien påverkar, har en verkande kraft på världens meningsfullhet. Och det här låter kanske lite konstigt, men jag tänker mig att om vi förflyttar oss till jag vet inte, Babylonien och försöker oss att liksom förstå in livsvärlden i hur liksom en hel kosmologi utav gudar och väsen och halvgudar och så vidare. Så finns det så att säga i den här sättet som världen är strukturerad på för de liksom babylonierna eller i ett annat historiskt sammanhang som radikalt skiljer sig från våra moderna liv idag. Så är så att säga hela verkligheten strukturerad på ett helt annorlunda sätt. För babylonierna så var överste prästen tvungen att utföra vissa ritualer så att de här halvgudarna såg till att dadlarna mognade på hösten. Och gjorde prästen inte de här ritualerna så skulle dadlarna inte bli mogna och då skulle hela världen gå under. Eller flodernas och regnen och hela universum hängde samman på ett helt annorlunda sätt än vad vi förstår det idag med den moderna vetenskapen. Det vill säga, det finns så att säga en historisk horisont, en förståelsehorisont som helt och hållet strukturerar hur universum, kosmos, människan och liksom människans existens överhuvudtaget är strukturerad. Idag så framstår det som helt galet att om inte prästen gör det där så mognar inte dadelpalmerna här borta längre fram. Vi ser inte att det finns en kausal koppling mellan de här två händelserna. Utan idag så förklarar vi det med att ja, men här har vi en religiös och symbolisk rit som har helt andra funktioner. Att se till att samhällets ordning är på det ena eller andra sättet och att bevara prästerskapets makt över folket och så vidare. Idag förstår vi det här på ett helt annat sätt än vad en babylonier gjorde. För att för Babylonien så var det precis så att om inte prästen gjorde detta så skulle vi svälta här borta för att då skulle inte dadlarna mogna. Så helt nya samband i världen så att säga bestäms utav det historiska förståelsen. Idag så lever vi ett väldigt mycket liksom en omvärldsförståelse som är präglad väldigt mycket av moderna naturvetenskaper. Vi förstår gravitation och tid och massa och så vidare utifrån Einstein och universum hänger samman på olika sätt. Det är, för oss är det förvisso teknologiskt svindlande, men det är helt så att säga oproblematiskt att satelliter skickar
signaler till våra telefoner som gör att vi kan positionera oss och så vidare. De här satelliterna kan vi omöjligt se, vi kan inte ta på GPS-signalerna, men vi vet att de finns där och vi förlitar oss på dem hela tiden. Med samma självklarhet så var den här ritualen tvungen att göra för att dadlarna skulle så att säga mogna. Så vi förstår de här grundläggande begreppen, alltså världens upplåtenhet har en annan, vi har liksom de här helt svindlande tankarna om att inte ens tiden är konstant, utan tiden beror på hur snabbt vi färdas genom rymden och gravitationsfältet och sådana saker. Helt svindlande tankar på ett sätt, men helt uppenbara i våran nuvarande kontext. Liksom. I vårat einsteinianska kosmologi så är det helt liksom oproblematiskt att ljuset kröker sig när det passerar ett stort gravitationsfält. Det låter ju helt galet liksom, på ett sätt. Men på ett sätt är det inte mer galet än att om en prästen inte gör ett offer här borta så mognar inte dadlarna. Eller vad det nu kan finnas för andra typer av sådana här ritualer som vi idag betraktar som primitiva, som vanföreställelser, vidskepelser och så vidare. Så här kommer vi då in i, och detta är någonting då som gör att det här skapar ett stort problem för oss när vi ska förstå antika texter från Grekland eller latinska texter eller vad det nu kan vara, historiska dokument överhuvudtaget. För vi befinner oss i en helt annan historisk förståelsehorisont, eller hur? På ett sätt lite obegripligt liksom att relatera einsteiniansk fysik eller modern molekylärbiologi med föreställningarna i Babylonien om hur saker och ting reproducerade sig eller hur universum hängde samman, eller hur? Med den förståelsehorisonten så får vi en helt ahistorisk så att säga förståelse. Om vi ska förstå, eller om vi bara ska förstå ur liksom modern ritualteori och olika teorier om religiösa ritualer, och så tänker vi på, ja men här i kyrkan så hålls det en gudstjänst och där i synagogan så görs det andra högtider firas och i moskén här borta så firar man ramadan och så här grejer. Vi förstår moderna religiösa uttryck på ett visst sätt och så vidare. Det finns en massa religionsvetenskapliga teorier om detta. Men om vi tar dem och sedan så försöker vi förstå överste prästerna i Babylonien, så säger de, så blir de så att säga väldigt ahistoriska. I den meningen att de så att säga, visst vi kan förklara detta på det här sättet. Vi kan förklara uppbyggnaden av pyramiderna i Egypten som ett uttryck för att koncentrera makt till Keops eller vem det nu är som är kung över Egypten vid givet tillfälle. Men samtidigt så är det där en förståelse som inte existerar. När Keops byggde pyramiderna, nu är det oklart om det var han som byggde dem, eller, men när man byggde pyramiderna som Keops grav, då hade pyramiderna en helt annan innebörd. Pyramiderna var där för att om inte de var där så skulle liksom universum kollapsa. Vi skulle skapa en störning i hur allting hängde samman och gudarna skulle hämnas om vi inte gjorde detta eller någonting sånt där. Så här då så för Gadamer in den här distinktionen. Eller dimensionen menar jag. Dimensionen utav historisk förståelsehorisont. Och detta är en central komponent av hermeneutiken. Att liksom förstå de historiska förutsättningarna. Inte bara i sociohistorisk, att men på den tiden så levde man så och så vidare. Utan att förstå dem i ontologisk eller sättet att kunna tolka hur världen hänger samman i sin grundläggande struktur. Hur sådana här grundläggande saker som tid, rum, kausalitet och så vidare är helt omkastade och kastas hela tiden om när vi liksom fortskrider i historien. Gadamer blev väldigt populär under 60-70-talet. Det här är ju också någonting som delvis liksom påminner, eller som man kan förstå receptionen i till exempel så här New Age-sammanhang och sådana grejer. Liksom. Världen kan transformeras i sina grunder och sådana här grejer. Men detta är ju väldigt mycket idag så som vi faktiskt närmar oss historiskt källmaterial. Om vi liksom läser gamla babyloniska texter så måste vi kunna förstå, för att det här ska hänga samman så måste vi förstå att det här var så betydelsefullt.
att det fanns ingen möjlighet att prästerna inte skulle göra den här ritualen. För då skulle människor vara helt övertygade om att de skulle svälta, för att det var så som världen hängde samman då. Så förståelsens cirkel kommer vi tillbaka till här nu. Vi har tagit den i Schleiermachers tappning. Den får också lite mera djupgående konsekvenser hos Gadamer. Så den här delen och helheten då. Så jag sa tidigare då att okej, så vi tar ett historiskt dokument här. Vi ska försöka förstå den här delen i en helhet i dess liksom historiska sammanhang. Men då går Gadamer in och börjar fundera, och här kommer han också då via Heidegger. Att liksom, vad är det egentligen som händer då när jag första gången möter en text här? Jag plockar upp någonting och så ska jag tolka den. Då finns det så att säga en anticipation av helhetens mening. Så jag har en massa tidigare erfarenheter här. Jag befinner mig här, jag har lärt mig olika saker. Jag har vuxit upp i den här tiden i Sverige, föddes på 80-talet och har vuxit upp här. För mig så finns det en, så att säga, det finns redan en mening i mig innan jag ens börjar läsa texten. Så jag har liksom ett intuitivt sätt att förstå någonting på. Därför blir det så konstigt om jag tar upp det här gamla babylonska kilskriftstavlan, blir det väl då kanske, försöker förstå den här ritualen, eftersom jag så att säga anticiperar eller föregriper eller förförstår någonting redan innan jag har börjat läsa. Och det där då ställer till ett problem då. Hur kan vi överhuvudtaget förstå det som har sagts långt tidigare eller i helt andra sammanhang? Eller hur kan vi förstå främmande kulturer om vi åker till någon annanstans på jordklotet och så vidare? Om vi så att säga hela tiden har de här fördomarna eller förförståelsen eller förgreppen om hur någonting fungerar och hänger samman. Och då menar liksom Gadamer att sättet att överkomma det här är den här cirkelrörelsen. Att vi så att säga kan omvärdera vår förförståelse hela tiden. Så varje gång vi möter någonting så ges vi möjligheten att aningen förskjuta våra fördomar eller förförståelse lite grann. Vilket gör att nästa gång vi återvänder så blir det så att säga en ny text. Det som jag inledde med, att när vi läser om texter så börjar vi se nya saker. Vi börjar liksom tänka nya tankar varje gång vi återvänder till någonting. Återvänder jag till den här texten 10 år senare, sen så kanske jag förstår den ytterligare på ett nytt sätt. Och den här så att säga cirkelrörelsen, det är det som är förståelsens cirkel. Att återvända, ta ett steg tillbaka, förändra sina fördomar lite grann och sedan återvända. Och kanske förstå saker i ljuset av de här nya erfarenheterna. Det vill säga, jag kan åka till en främmande kultur och sakta men säkert låta mina fördomar, min förförståelse brytas ner lite grann så att jag börjar förstå nya saker. Detta då gör att för Gadamer så har vi inte längre det här idealet om, som vi hittar hos Schleiermacher här, att vi ska helt smälta samman med författaren till en text eller liksom det som ligger bakom. För dit kan vi aldrig nå helt och hållet, eftersom vi alltid så att säga har en stor del av förståelsen med oss redan innan vi försöker angripa något nytt. Så vi kan aldrig så att säga veta någonting om precis hur någon tänkte vid ett givet tillfälle. Hur tänkte de här prästerna i Babylonien? Det kan vi liksom aldrig veta helt och vi kan inte smälta samman med de här. Eller vi kan inte smälta samman ens med Goethe eller jag vet inte, Ranelid eller någon mer annan författare som finns i samtiden. Vi kan aldrig bli helt och hållet den författarens förståelse. Däremot så kan vi närma oss den mening som uppstår i relationen mellan del och helhet, mellan förståelse och förförståelse. Så det finns någonting som gör det meningsfullt att läsa Ranelid. Även om man inte tycker att det är meningsfullt, så finns det mening i den här filosofiska meningen. Att det finns någonting, det uppstår någonting, ett sätt att tänka, ett sätt att möta någonting på ett meningsfullt sätt. På samma sätt som att det uppstår en mening när vi gräver och gräver och gräver i Gilgamesh-eposet eller någonting, trots att det skrevs för tusentals år sedan och att vi inte har någon aning om riktigt hur människor levde på den tiden, så uppstår det en betydelse, en meningsstruktur
när vi så att säga närmar oss och gräver oss ner i det här dokumentet. Och där så kan så att säga det ske en slags vad som ibland kallas för horisontsammansmältning. Att man åtminstone har en gemensam meningsstruktur för hur någonting ska tolkas och tänkas. Så den här paradoxen då kan man så att säga vända delvis till sin styrka, till sin fördel. Att vi är helt beroende av våran förförståelse, våra fördomar. Samtidigt så är det så att säga, finns det alltid en möjlighet att få en text att säga någonting annat än det som man förväntar sig med för här. Det blir mer och mer sånt här sen när vi pratar om Heidegger här, att liksom för och så vidare. Så vi har en förväntan kanske, och denna förväntan kan krossas. Det har vi alla så här, jag trodde att filmen var bra, men sen så jag hade förväntat mig att det var en bra film, och sen tittade jag på den så var den dålig och så vidare. Men det finns också då i en mera grundläggande mening att vi har så att säga den här förförståelsen kan så att säga förskjutas varje gång vi möter något nytt. Men det som då blir frågan är när vi sen ska göra detta till vetenskap eller någonting där. Så att, låt säga när Gadamer säger att vi hela tiden är beroende av våra fördomar eller vår förförståelse eller så att säga vår försyn om hur någonting ska vara. Hur kan vi då så att säga systematisera detta metodologiskt och ändå säga någonting som är mera sant, eller så här, min tolkning är bättre än din tolkning eller någonting sånt där då. Det händer ju hela tiden i humanvetenskaperna. Vi läser om texten och någon argumenterar för att det här texten ska tolkas på det här sättet. Nej, den ska tolkas på det här sättet. Nej, men den ska tolkas på det tredje sättet och så vidare. Hur kan vi då så att säga säkerställa någon slags vetenskaplighet i detta? För både Dilthey och Schleiermacher var ju väldigt noga med att säga att vi kan faktiskt nå säker kunskap genom detta, liksom med de här mera stringenta hermeneutiska metoderna. Medan Gadamer då öppnade upp och säger att nej, men det finns ingen given metod här som vi bara kan följa, utan vi måste vara beredda på att de här metodreglerna vi sätter upp, de är också en del av förförståelsen. Alltså hermeneutikens sätt att förståelse, om ni förstår vad jag menar, den kanske måste helt och hållet skakas om med sina grundvalar för att vi ska liksom närma oss överhuvudtaget. Och då blir ju så här metodregler väldigt problematiska. Hur ska jag kunna ha en metod för någonting om den här metoden ändå kan omkullkastas? Jag måste vara beredd att omvärdera även mina vetenskapliga metoder. Och det där blir kanske en mera öppen fråga, för att Gadamer nöjer sig ganska mycket i den här texten i alla fall att konstatera just detta, att det finns ingen bombsäker vetenskaplig metod vi kan falla tillbaka på, utan det enda vi kan falla tillbaka på är att denna metod kan så att säga behöva omvärderas. Mm. Här säger jag ungefär samma sak i nästa slide här också. Just hur det historiska medvetandet skapar ett slags föromdöme då, förförståelse. Och det begrepp som han då avslutar den här texten med, begreppet verkningshistoria, som ni säkert stöter på när ni har stött på redan, men i humanvetenskapen då, att även när jag i min samtid nu år 2020 går tillbaka och läser någonting från det antika Grekland eller från Babylonien eller någonting, så att säga måste jag förstå mitt egna historiska medvetandet. Det är det som skapar liksom verkningshistorian. Att jag måste kunna reflektera över att okej, år 2020 så vet vi detta och detta och vi befinner oss här. Det är det här som är relevant i min samtid. För mig och för oss och liksom så här, i min samtid så uppmärksammar man detta och detta, och det här är viktigt, och det är det här sättet som vi angriper någonting på. Det är min egna historiskhet. Och på samma sätt som vi då hade till exempel, ja men tidig egyptologi hade en romantisk förståelse av orienten och så vidare.
det var så att säga utifrån 20-talets arkeologer som åkte ner med så här fula hattar och grejer och började gräva utanför Kairo. Då fanns en viss så att säga historisk förståelse av vilken roll som egyptologin skulle spela och så vidare. Samtidigt så fanns det då liksom i Egypten så fanns det de som ville liksom införliva detta i en nationalistisk berättelse om var Egypten kom ifrån, de här ärorika kungarna som byggde pyramiderna och så vidare. Det var så att säga den historiskhet som fanns i tidig egyptologi. Medan idag så uppmärksammar vi andra saker. Idag har vi en annan historisk förståelse av vad pyramiderna och Egypten har, vad de har för roll i historien och så vidare och på vilket sätt som man kan förstå dem. Och det är det som är så att säga verkningshistorien, där den grund utifrån vilken man arbetar på. Nu ska inte jag prata, jag har pratat alldeles för mycket.